Svaret är ja. Kammaren övergår till att behandla näringsutskottets betänkande 3, utgiftsområde 21, energi. Talmannen och gruppledarna har kommit överens om följande regler för utgiftsområdesdebatterna. Fri replikrätt ska gälla för den första omgången talare, den så kallade utskottsrundan. Statsråd som deltar har också rätt i fri replikrätt på ledamöter i utskottsrundan. Ett replikskifte vid fri replikrätt kan omfatta högst 2 repliker. Den första repliken får inte överstiga 2 minuter och den andra repliken får inte överstiga 1 minut. Talartiden begränsas till 8 minuter. Och jag påminner också om att det är viktigt att vi håller avstånd till varandra i kammaren. Jag vill be alla ledamöter att på väg upp till talarstolen ta vägen mellan talarstolarna här framme och efter avslutat anförande gå tillbaka till sin plats på höger eller vänster sida om podiet så att vi undviker att krocka med varandra. Först på talarlistan står Lotta Olsson, Moderaterna, som får ordet för anförandet. Varsågod. Jag ber om ursäkt, herr talman, att jag gick fel väg, men jag var först och det var tomt här, så tackar så mycket för. Herr talman, det här är ett betänkande, dels utifrån budget 2021 för utgiftsområde energi, dels motioner på området. Moderaterna avstår i voteringen till fördel för vårt särskilda yttrande. Under en pandemi som denna med covid-19 är timing och prioritering AO. Det är tider som dessa som vi tvingas att skärskåda vad som just här och nu är viktigast. Det är inget undantag för utgiftsområde energi. Vad vi avser som viktigast att säkerställa är att tillräckligt med fossilfri energi produceras och distribueras där den behövs. Herr talman, att våra företag och industrier lugnt ska kunna fortsätta sin omställning till fossilfri produktion och utveckling av sin verksamhet. Våra företag vill och ska ligga i framkanten vad avser klimatsmart produktion. Detta måste politiken skapa möjligheter för. Elektrifiering ger möjligheter, men det ställer också krav på elleverans. Herr talman, så har inte varit fallet. Vi ser stor oro hos företagen i framförallt södra Sverige för att tillräcklig energikapacitet inte ska finnas. Vi ser oro för hur man ska kunna våga satsa på ytterligare elektrifiering av sin verksamhet och oro för vad man ska våga etablera sin verksamhet och sina företag beroende på leveranssäkerhet av el. Herr talman, för oss moderater är målet en fossilfri elenergi. Och det är vår ledstjärna. Bara genom den målbilden kan vi i rimlig tid skapa en elproduktion som klarar klimatmålen 2030. Vi måste överge målet helt förnyelsebar energi. Det är inte rimligt och det är heller inte en effektiv klimatpolitik. Vi vill avstå att lägga 120 miljoner på energirådgivning till privatpersoner via våra kommuner. Den rådgivningen finns idag ändå. Via nätet och man kan också köpa de tjänsterna. Hushållen har dessutom gjort en fantastisk resa redan och är energieffektiva. Det är transporter och vår industri som behöver göra sin resa mot fossilfri energi. Vi vill istället satsa 250 miljoner mer på energiforskning mellan 2021 och 2023. Vi ser att tekniken utvecklas inom alla energiformer. Bland annat vätgas och kärnkraft är områden där nu händer enormt mycket. Energiområdet har länge satt kärnkraftsforskningen i vänteläge. Här behöver det brytas. Alla fossilfria energiformer behövs. Herr talman, handläggningstiderna för elinfrastruktur behöver kortas avsevärt. Tekniken utvecklas snabbt på området och vad man kan använda elenergi till. Det duger inte att handläggningstiderna för elinfrastruktur kan handla om mellan 10 och 12 år för att få ledningarna på plats. Herr talman, det är handläggningstider som är direkt hot mot klimatet. Här måste man vara mer öppet för vilken typ av ledningar man använder smartast och hur de olika överklagansprocesserna bättre ska kunna synkroniseras så att man inte får långa väntetider.
Herr talman, vi behöver vidare vara öppna för att fler olika tekniker kommer att finnas, både i form av elteknik och vätgasteknik på transportsidan. Herr talman, vi behöver en realistisk energipolitik. En politik som tydligt ser vilka utmaningar som finns och som antar utmaningarna. Inte en politik som förnekar fakta och inte hörsammar de problem och utmaningar som finns. Bara så kan vi bygga en elproduktion och en elinfrastruktur som matchar utmaningarna som vi står inför. Ska Sverige ha en ambition att vara världens första klimatneutrala välfärdsland, precis som våra företag och hela vårt samhälle vill, så kan vi inte ha skygglappar. Då måste politiken på samma sätt gå ut från förnekelsen och från använda fakta till handling. Tack, herr talman. Tack. På Lotta Olssons anförande har Lorenz Tovatt, Miljöpartiet, och Patrik Engström, Socialdemokraterna, begärt replik. Först Lorenz Tovatt. Tack, herr talman. Det finns ju de partier som när en nostalgisk dröm om ny kärnkraft. Moderaterna är ju ett sådant parti. Det som Moderaterna har varit väldigt skickliga på är att inte berätta vem som ska tvingas stå för notan, vem som ska betala. Och det är en fråga som är högst relevant med tanke på hur dyr ny kärnkraft är. Jag har tittat på de senaste siffrorna från Bloomberg som tittar på hur mycket det kostar egentligen att bygga ny kraftproduktion. Jag tänkte bara dra några exempel från relevanta jämförbara länder. Då är det så att i USA så kostar det ungefär 184 till 324 kronor öre per kilowattimme att bygga ny kärnkraft. Enorma summor. Det ska alltså jämföras med motsvarande kostnad för vind i USA, 24 till 56 öre. 184 till 324 ska jämföras med 24 till 56. Jag skulle kunna stå och rabbla fler exempel här. Samma sak gäller när man tittar på Frankrike, Storbritannien, Finland, även i Sverige om man bara tittar på kostnaden för ny vind. Överallt i västvärlden där man bygger ny kärnkraft, de få ställen man väl gör det, så kostar det enorma summor pengar. Det här är någonting som alltid tvingar fram subventioner, antingen direkt från staten, från skattebetalarnas pengar, eller via olika typer av mekanismer som gör att det är elkunderna som står för kostnaden. Vem i Moderaternas Sverige ska stå för kostnaden för ny kärnkraft? Tack. Tack. Lotta Olsson, Moderaterna. Tack, herr talman. Så här kan man räkna, men man kan också räkna på ett annat sätt. Vi kommer att behöva enormt mycket mer elenergi till skillnad mot vad vi tidigare trott, mindre elenergi framåt om vi ska klara klimatutmaningen. Och då kan vi inte ha enbart vindkraft. Jag har personligen absolut ingenting emot vindkraft. Det är en bra energiform, men den finns tyvärr inte alltid när vi behöver den. Och än så länge så har vi inte utvecklat batterifunktioner som gör att vi kan, eller vätgasfunktioner som gör att vi kan växla upp det till att den finns som en basenergi, att den alltid går att stänga av och på när vi behöver den. Och det är också så att om vi använder vindkraften till att göra vätgas av, så är det än så länge väldigt dyrt att göra vätgas av vindkraften. Så att transformeringen däremellan till att skapa en stabil energi kostar väldigt mycket. Så att, och det är heller inte så att Sverige som är... Vi är inte Danmark med jordbruksproduktion och de har en helt annan ekonomi. Sverige har en ekonomi som bygger väldigt mycket på tung industri och den kräver enormt mycket energi. Vi har ju tidigare mycket kunnat lita på att vi får vattenkraften som är, nu när den väl är utbyggd så är den nu smart och klimatsmart.
Men den kommer att behövas i Norrland till industrierna som finns där. Så det är inte så att vi bara kan dra på kranen och skapa ledningar från Norrland till södra Sverige för att balansera upp vindkraften. Och sen är det väldigt härligt att höra att du tycker att jag är nostalgisk. Jag har liksom varit med och varit energiintresserad sedan jag var väldigt ung och sett liksom allt från ackumulatortankar, etanolbilar och alltihopa. Och jag tycker att energi är verkligen ett område vi måste forska mer på och utveckla mer. Och tvärtom mot att vara nostalgiska, vilket jag tycker egentligen att det är Lorentz Tovatt som är just nu. Tack! Tack, Lorentz Tovatt. Tack, herr talman. Man kan vara nostalgisk på olika sätt. Det sämsta sättet att vara nostalgisk på det är att inte inse när en teknik är förbi, helt enkelt. När det inte är möjligt att fortsätta med en teknik som har passerat bäst före datum för länge, länge sedan. Lotta Olsson väljer att inte svara på frågan. Det får helt enkelt sväva fritt. Svenska skattebetalare vet inte om de kommer få en ökad skatt för att på det sättet betala ny kärnkraft. De vet inte heller om de kommer tvingas få en betydligt högre elräkning för att betala Moderaternas kärnkraft. Det blir en obehaglig överraskning om olyckan är framme och Moderaterna skulle ta makten efter nästa val, helt enkelt. Men sen är det så här också. Kärnkraften är inte bara dyr. Den tar lång tid att bygga ut. Lotta Olsson är positiv till annan teknik, men den tekniken är också mycket snabbare. Den är billigare, den är snabbare, och det är alltså det snabbaste sättet för oss att bli fossilfria och slippa de fossila utsläppen. Tack, Lotta Olsson. Slutreplik. Tack så mycket, talman. Det är ju mycket så att Lorentz Tovatts energipolitik kommer bygga på att vi inte reagerar med vår omvärld och att vi importerar och exporterar elenergi. Och vår energiminister brukar ofta skryta med hur mycket vi exporterar. Och det är ju så att Polen nu kommer att sluta. Där har man gått ut med att man vill sluta bryta kol och istället göra kärnkraft som energikälla. Och då är det ju frågan, är det från Polen vi ska importera kärnkraft? Och hur kan man göra sådana stora satsningar i ett så stort land om man inte ändå tror på en ny billigare teknik? För det är samma som när du och jag köper. Du kanske köper cykel och jag kanske köper en energismart bil. Men ju fler man producerar, ju bättre tekniken är, ju billigare blir det. Och det här kommer ju att innebära att vi istället blir beroende av import av basenergi istället för att vara självförsörjande. Jag vet inte om jag tycker det är bättre. Tack så mycket, Lorentz. Tack. Därmed var det replikskiftet avslutat. Ordet för replik går till Patrik Engström, Socialdemokraterna. Varsågod. Herr ordförande, ja, jag har förstått under en tid, under kanske 2 år, så har Moderaterna pratat väldigt mycket kärnkraft. Kärnkraften är lösningen på energisystemets utmaningar. Och det kan man ju naturligtvis tycka. Och det känns på något sätt att Moderaterna vill rädda kärnkraften från marknaden. För marknaden verkar ju vilja ha andra energislag. Så att det blir på något vis en konstig diskussion. Så av alla frågor som Moderaterna borde bedriva en välbehövlig kritik kring orimliga marknadseffekter, så skulle man ju kunna tänka sig att man börjar med Stockholms sönderprivatiserade sjukvård. Eller de förödande konsekvenserna av vinstjakten i skolan. Nej, så är det inte. Utan det är först när förnybar energiproduktion prioriteras före kärnkraft. Det är då Moderaterna ser rött. Ståndpunkten känns nästan sovjetiskt. Som en gammal propagandaplansch där kärnkraften gestaltar samhällets framtidstro och tillförsikt. Så min fråga är precis som Lorentz Tovatts fråga. Vem ska betala för den nya kärnkraften? Ni är svaret skyldiga. Är det vi elkonsumenter eller är det via skattsedeln vi ska betala? Tack. Tack, Lotta Olsson.
Tack, herr talman. Jag undrar om vi lever i helt olika världar. Patrik Engström pratar om att vem ska betala det här. Läser inte Patrik Engström svensk press? Hela svenska näringslivet vad det gäller industrinäringslivet är ju jätteoroliga för att de ser inte att de ska våga satsa och utveckla sina företag och sina jobb i Sverige. Och då riskerar vi någonting annat som ändå Socialdemokraterna historiskt har stått upp för, jobb och utveckling. Och jag har själv jobbat i sjukvården alla år, men jag har aldrig kunnat se något annat än att är det så inte svenskt näringsliv och svensk industri kan producera skatteintäkter och folk kan ha jobb, då kommer vi heller inte ha råd med en god sjukvård, en bra skola och där vi faktiskt har vant oss vid. Och jag skräms av att vi tror att det här är statiskt, att det här är någonting som alltid kommer att finnas. Men klarar inte Sverige konkurrenskraften? Är det så inte vi har billig energi och kan attrahera de här stora batterifabrikerna? Vi kan ha kvar stålindustri. Vi kan ha kvar de här högkvalificerade jobben i Sverige. Då kommer både Patrik Engström som min pension att bli lägre och vi kommer kanske inte att få våra höftoperationer när den dagen de kommer. Så jag förstår inte hur man kan skilja på de här två sakerna. Det här hänger ihop och historiskt har Socialdemokraterna varit enormt duktiga på att förstå sambanden mellan svenska jobb och starka svenska industrier och välfärdssamhället. Och nu verkar det som att de här pengarna kommer från jultomten eller någonting och så ser ju inte världen ut. Och både jag och svensk industri, och jag tycker Patrik Engström ska läsa en del i svensk press, för det är inte jag som skriver det här, är väldigt oroliga för att de inte ska få långsiktiga satsningar, utan satsningarna kanske kommer att gå till Polen som satsar på säker baskraft i framtiden. Tack, herr talman. Tack, Patrik Engström. Tack, herr talman. Jag vet inte om Lotta Olsson svarade på frågan vem som ska betala. Men som jag uppfattar svaret i varje fall så är det industrin. Det är vi elkonsumenter som ska betala ett högre energipris. Det är det handlar om i slutändan. Och det gör mig orolig, måste jag säga. Jag kommer själv från basindustrin. Jag vet mycket väl vad stabil energi betyder för en industri. Först då vågar man satsa om man har långsiktighet, precis som vi hade energiöverenskommelsen. Om man tror på framtiden, man tror att det kommer att gå bra. Och allt tyder ju på att den här omställningen går bra. Vi har aldrig producerat så mycket el som vi gör nu. Vi har aldrig exporterat så mycket som vi gör nu. Samtidigt som elkonsumtionen sjönk 2019, både i privat bostäder och i industrin. Tack. Tack. Slutreplik, Lotta Olsson. Tack så mycket, herr talman, och tack Patrik Engström. Ja, men det är ju så här att är det så att jag har en fantastisk glassförsäljning på julafton så kommer inte den att gå så bra. Jag behöver ju ha energin till min frysbox på sommaren, och det är ju det här som är problemet. Och jag förstår inte Patrik Engström som kommer från industrin att man kan tro att så länge som vi inte har klarat att lagra energi, för den dagen om vi har stora hallar som billigt måste det också vara naturligtvis, kan lagra energi i batterier, då kan vi ju ställa över till hel vindkraft. Men det kommer också krävas enormt mycket mer vindkraft i Sverige. Men annars har vi ju inte löst det här problemet, utan det kommer att bli så att istället för att lägga en batterifabrik i Skellefteå eller i norra Sverige så kanske man lägger den i Polen. Det blir ett bättre... Och jag ser med oro för att vi ska förlora i välfärdsligan och inte kunna bygga den här fina staten. Tack. Tack. Därmed var replikskiftena med anledning av Lotta Olssons anförande avslutade. Och ordet för anförande går till Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman, och jag vill inledningsvis yrka bifall till reservationen som finns i betänkandet. Vi debatterar idag statens utgiftsområde för energi, som är ett politikområde som är centralt för ett fullt fungerande samhälle
och förutsättningar för ett konkurrenskraftigt näringsliv, speciellt för Sverige som industrination. På senare tid och under de senaste åren så har vi kunnat se en tilltagande problematik med situationer då elbrist uppstår. Någon som kommer både från flaskhalsar i överföringskapacitet i elnäten och som är följd av en påtagligt minskad effektbalans. Just effektbalansen är ju ett mått på hur bra vi klarar oss att försörja oss på el i Sverige under vintern och som beräknas inför varje vinter utav Svenska kraftnät. Under hela den period som den rödgröna regeringen har suttit vid makten så har effektbalansen försämrats för varje enskilt år. Det är 6 år på raken och när Svenska kraftnät nu prognostiserar för de 3 kommande åren så bedömer man att den kommer att försämras för varje enskilt år framåt i tid. Listan börjar nu bli lång med företag som i vissa fall inte kan etablera sig eller bygga ut sin verksamhet till följd av elbristen. Det är direkt dåligt för det enskilda företaget, men det är likväl lika dåligt för samhället med såväl uteblivna arbetstillfällen som skatteintäkter, vilket gör Sverige fattigare. Det försvårar och äventyrar den elektrifiering som nu sker och planeras ske i samhället, som är ett viktigt steg mot fossilfrihet. Regeringens hantering av den här problematiken har präglats av naivitet och nonchalans. Det ständigt återkommande svaret från regeringen vid diskussioner om dessa problem är att Sverige exporterar rekordmycket el och att vi är nettoexportörer av el sett över hela året. Ett svar som även understryker det faktum av att man inte begripit någonting än. Men hur har det kunnat bli på det här sättet? Under lång tid så har väderberoende kraftproduktion premierats av politiken på bekostnad av planerbar kraftproduktion. Samtidigt som nödvändiga kapacitetshöjningar inte genomförts i elnäten. Sedan den rödgröna regeringen tillträdde så har man beordrat Vattenfall att avbryta sina planer på att bygga ersättningsreaktorer. Man har drivit fram nedläggningar av fullt fungerande kärnkraftsreaktorer. Och när man hastigt kastade fram chockhöjda skatter för kraftvärmen så var man övertygad om att det inte skulle påverka något. Men man uttryckte att skulle nu lokalpolitiker tro att det eventuellt skulle påverka, ja, då får väl de bara köra verken vidare och ta ansvar för det själva. Som med så många andra saker så såg man inte de här problemen komma, trots att de var utpekade av många långt innan. Något som också senare kunde resultera i att elproduktion minskade och förutsättningarna för större nyanslutningar till elnäten minskade kraftigt i de här regionerna. Under juli i somras var spotpriset i södra Sverige nästan 10 gånger högre än för det systempris som gällde för hela landet. Det har aldrig varit så stora prisskillnader sedan Sverige delades in i 4 elprisområden. Något som även möjliggjorde för reservkraftverket i Karlshamn att elda olja på en kommersiell basis mitt under högsommaren i Sverige. Svenska kraftnät tvingas även till att upphandla drift av kärnkraftsreaktorn Ringhals 1. Och nu när vi går mot kallare tider och vid årsskiftet så när den här reaktorn avses att stängas för gott så kommer vi inte ha den här möjligheten vare sig till nästa sommar eller nästa kommande vinter. Och i en situation där det tar tid att åtgärda de behov som man har drivit fram och som kan förväntas tillta i elektrifieringens spår så är det här direkt oansvarigt enligt vår mening. Framförallt då det tar väldigt lång tid för tillståndsprocesser för att bygga nya elledningar men även lång tid om man vill bygga ut kraftproduktionen. Och herr talman, det är givetvis glädjande att fler partier sedan valet har anslutit sig till Sverigedemokraternas förslag om att stoppa den förtida stängningen utav Ringhals 1. Men det är lika beklagligt att det med endast ett mandats övervikt i den här kammaren nu fullbordas till årsskiftet. Det borde vara självklart ur ett samhällsekonomiskt perspektiv att inte försätta sig i en ännu mer besvärlig sits genom att stänga ned ytterligare fossilfri kraftproduktion. Men i Sverige så har kärnkraften fått uppleva en borttynande tillvaro under den rödgröna regeringen. Något som sker mot den starka folkliga opinion som finns för kärnkraften. Men även i en stark kontrast till den utveckling som sker globalt för kärnkraften. Där kärnkraften har ökat för varje enskilt år under de här 6 åren. Sverige borde istället öka ambitionen kring energiforskningen och även bredda den till att faktiskt omfatta kärnenergiforskning. Efter ett tillkännagivande från riksdagen så har regeringen ändrat i sina instruktioner till Energimyndigheten.
men hittills så har ingen av de inkomna ansökningar beviljats. Istället så sker motsvarande insatser från svenskt håll utanför landets gränser, där bland annat det statliga bolaget Vattenfall deltar i arbetet för att ta fram små modulära reaktorer i Estland istället för i Sverige. Ett arbete som också nu nyligen fördjupades från en förstudie till en avsiktsförklaring. Vi kan också nu se ett snabbt växande intresse för vätgas runt om i världen. Något som glädjer Sverigedemokraterna. Det är också något som vi återkommande har föreslagit att Sverige bör anta en vätgasstrategi och som även finansierar andra projekt som går bortom hybridprojektet och kan titta på andra sektorer hur man bäst kan ta tillvara på den här lagringstekniken. Vi kan se att bara i Japan nyligen så deklareras en ambition om att producera 10 miljoner ton vätgas årligen innan 2030, vilket motsvarar elproduktionen från 30 kärnkraftsreaktorer. Och ambitionsnivån tycker vi någonstans måste höjas till att bredda sig till fler sektorer, och där vi kan säga att alla vägar mot fossilfrihet och det ökade intresset för vätgas leder till ett ökat elbehov, inte mindre. Och ska det vara möjligt och en möjlig väg framåt, då krävs ju att man inte ska behöva fundera på huruvida el finns eller om det inte finns. Det måste fungera under årets alla timmar. Konkurrenskraften måste stärkas för planerbar kraftproduktion som vattenkraft, kärnkraft och kraftvärmen. Vi kan även bidra med andra nyttor i vår energiförsörjning. Vi behöver tydliga och konkreta mål för leveranssäkerheten samt minskade ledtider för nya nätkonsumtioner för att kunna bygga bort de flaskhalsar som finns i överföringskapaciteten. Och där just energipolitiken måste vara inriktad på ett systemperspektiv som inkluderar både kostnader för produktion men även transmission. Och som har just det här fokuset på kostnadseffektivitet och som inte återkommande ska leda oss in i olika återvändsgränder. Tack. Tack. På Mattias Bäckström Johanssons anförande har Lorena Delgado Varas, Vänsterpartiet, och Patrik Engström, Socialdemokraterna, begärt replik. Varsågod, Lorena Delgado Varas. Tack så mycket, herr talman. Jag tycker det är intressant att man tar upp Japan som exempel när olyckan som inte hände för så länge sedan i Fukushima fortfarande inte har redovisats på ett transparent sätt. Men jag läste igenom er budget igår och fastnade på en del där man skriver på följande sätt. Man kan misstänka att miljödebatten ses som en ursäkt att utkräva allt högre skatter från landets bilister och flygresenärer. Pengar som sen förs över till annat än vad politikerna vill annat som politikerna vill prioritera. Därför står Sverigedemokraterna inte bakom det så kallade Agenda 2030-målet som är orealistiskt och riskerar att stimulera åtgärder som är suboptimala ur både miljömässig och ekonomisk synvinkel. Så jag skulle vilja veta hur Sverigedemokraterna ser på klimatkrisen helt enkelt. Tack, Mattias Bäckström Johansson. Tack så mycket, herr talman. Och det är ju det här som är lite problemet när det kommer till miljöpolitik och även inom energipolitiken, att det leder bort från olika mål. Ska man ha ingången att vi ska minska vårt fossila beroende, ja, men då borde ju även energipolitiken vara just inriktad på att vi ska minska den fossila andelen. Men tvärtom så har istället vissa partier ställt upp att vi ska snäva in det här till att enbart omfatta förnybart. Man har också tagit fram ett subventionssystem med elcertifikat som under nästan två decennier har haft som sitt uttryckliga syfte att driva bort fossilfri kraftproduktion från det svenska energisystemet. Och då är ju problemet att ska vi verkligen ha subventioner som minskar fossilfri kraftproduktion till förmån då för att det just ska vara förnybart? Det är ingenting som räddar klimatet, det minskar inte utsläppen, tvärtom. Det är jättemycket stål, det är jättemycket betong som går åt. Och där de medlen hade kunnat användas mycket mer effektivt på andra områden. På samma sätt så är det ju nedläggningen kring Ringhals 1 som sker nu vid årsskiftet. Där Konjunkturinstitut och andra tittar på det, att det ökar utsläppen. Den har vi möjlighet att driva vidare. Men då är det viktigare för vissa partier att vi ska få ner just vissa fossilfria kraftslag, ofta kärnkraften då, och att det är viktigare än att det då sker med att man då råkar släppa ut mer koldioxid. Nej, det är ju det som är problemet. Vi borde rikta det till att vi ska vara fossilfria. Det är fossilfrihet som är viktigt.
Och har vi det fokuset, ja, då kommer vi också förbättra den kostnadseffektiviteten för att kunna uppnå de ambitionerna om att minska utsläppen av växthusgaser. Tack. Tack, Lorena Delgado Varas. Herr talman, jag blir förvånad för att man säger att den subventionen som går mot förnybar energi på något sätt skulle vara någonting negativt, och man tycker att egentligen så borde subventionen gå mot fossilfritt, och då innefattar ju det kärnkraft. Samtidigt så har man ju här i kammaren redovisat siffrorna på kostnaderna för kärnkraften som är otroligt höga, och vi har sett också att vindkraften bland annat och solenergiceller har blivit mer och mer effektiva så att vi får ner priserna ordentligt och så vidare. Så det blir ju en väldigt stor skillnad på den subventionen som Sverigedemokraterna vill ha och den subventionen som faktiskt krävs för att ha förnybar energi här i Sverige. Samtidigt så fortsätter man att skriva i budgeten att det är någon form av ideologisk liksom... en ideologisk utgångspunkt i energipolitiken. Men tack. Du har ju fått fakta här i kammaren, så jag undrar lite kring det. Tack så mycket. Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraterna. Tack, herr talman. Ja, tittar vi exempelvis då på elcertifikatssystemet, något som har kostat elkonsumenterna över 100 miljarder kronor sedan infördes 2003. Den fossila andelen i svenska kraftsystemet var ungefär 2%. Den är fortfarande 2% idag. 100 miljarder som har gått till att vi ska då öka den förnybara andelen men lägga ner fossilfri kraftproduktion. Det är inget som räddar klimatet. Det kommer inte minska utsläppen. Det är ju ökat utsläppen istället om man bygger, så att säga, ersätter redan befintlig fossilfri kraftproduktion med förnyelsebar. Skulle fokuset vara att vi ska rädda klimatet och minska koldioxidutsläppen så mycket som möjligt, ja, då skulle man ju inte gjort det här, då skulle man gjort andra åtgärder. Och det är ju det som vi menar är problemet utav att det är kostnadseffektivitet som man måste eftersträva för att de inte landar i andra särintressen eller ideologiska drömmar om att förnybart är viktigare än det. Utan det är ju fokus på att vara fossilfria och därmed också då se till att vi minskar utsläppen av växthusgaser så kostnadseffektivt som möjligt. Tack. Tack. Därmed var det replikskiftet avslutat. Ordet för replik går till Patrik Engström, Socialdemokraterna. Tack, herr talman. Mattias Bäckström pratas väldigt varmt om fossilfritt naturligtvis och kärnkraft i synnerhet. Så det är ju kända ståndpunkter oss emellan i den typen av frågor. Men vi kan väl ändå konstatera, tycker jag, att förnybar elproduktion har ju pressat ner priserna till konsumenterna för elenergi drastiskt de senaste åren. Det tycker jag liksom känns viktigt att ha med sig på något sätt. Men till min fråga till Mattias Bäckström. Världssamfundets forskare som finns i COP:s klimatpanel pekar ut vikten av nationella subventioner och satsningar på förnybart måste fördubblas senast 2030. Men Sverigedemokraterna vill minska eller ta bort de här satsningarna. Vi socialdemokrater, vi tycker vi tar ansvar, vi lyssnar på forskningen, vi är ett klimatparti och att vi vill göra det enklare för människor att ta de här besluten så vi går mot en förnybar och utsläppsfri energi i vårt land. Men Sverigedemokraterna, de väljer att inte lyssna på detta. Så min fråga är, varför väljer ni att inte lyssna på världssamfundets forskare som säger att vi måste ha mer stöd till förnybar energi? Slutreplik, Mattias Bäckström Johansson. Första repliken. Jaha, okej. Ja, tack, herr talman.
Nej, det som är skillnaden när man gör det här, det är att man måste titta på att hur ser det ut från början. Sverige har gått från att 70-talet att ha en fossil andel i vår energiförsörjning som låg på nivåer upp mot 70-75% till att minska och utgöra en tredjedel ungefär av vår energiförsörjning. Det vi gjorde mellan 72 till 85, det var att vi byggde ut kärnkraften i Sverige. Vi fick ett i praktiken helt och hållet fossilfritt kraftsystem. Det är upp mot 98-99% fossilfritt redan. Att den fossila andelen är bara 1-2% i vårt kraftsystem. Och det som skiljer då Sverige jämfört med omvärlden, ja, det är att där har man ju precis det omvända. Att man har ju fortfarande en fossil andel i energiförsörjningen som ligger på 80-85%. Där är det ju väldigt motiverat att då se till att snabbt forcera ut den fossila andel som finns. Men i Sverige så har vi inte lyckats få ner den andelen. I Sverige så har vi ägnat de här subsidierna som har gått till förnyelsebart för att få bort fossilfri kraftproduktion. Och det tror jag inte är det som man avser i en mer global kontext om man nu ska minska utsläppen av växthusgaser maximalt. Att det är den fossilfria produktionen som ska tryckas undan. Utan i den kontexten så är det ju de fossilbaserade, det handlar om kol, olja och gas. Ja, det är ju det man vill trycka undan. Men det har vi ju inte i kraftproduktionen i Sverige i någon större omfattning. Sen är det ju det här systemperspektivet man måste ha med sig. Ja, det har varit en utveckling av att vi har relativt låga energipriser om man tittar då på det rena energipriset. Men jag tror inte att elkunder kan känna igen sig Socialdemokraternas beskrivning om att den här elräkningen man får har minskat drastiskt och att det är så otroligt billigt att använda el till lägenheten eller i villan. Och att man skulle dra den slutsatsen för det som har ökat istället, ja, det är ju kostnader för överföringen och transmissionen. Det är båda de delarna som är intressant för slutkunden. Vad är den summan av kostnaden för energin men även överföringen? Och där så måste vi ha en kostnadseffektivitet för att få det mest optimala kraftsystemet. Tack. Tack så mycket, Patrik Engström, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag håller med Mattias Bäckström väldigt mycket i denna replik. Jag kan konstatera att elpriserna har pressats tillbaka utav mycket förnybar produktion i nätet. Mattias Bäckström har naturligtvis rätt när det gäller nätkostnaderna. Men om vi har höga nätkostnader och höga energipriser, då blir det ju, vill jag påstå, inte alls bra. Nätkostnaderna är höga och vi har en undermålig, vill jag påstå, elnätsreglering som har gjort att vi har inte investerat i nät i den omfattning som vi borde ha gjort under ganska många år. Där kommer ju regeringen att presentera ett antal förslag och ha gjort ett antal saker för att komma till rätta med detta. Men det är ju precis som tidigare talare har sagt, det tar ju lång tid. Tack. Tack så mycket, Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag tycker det som kan vara intressant, glädje jag har att även Socialdemokraterna kan instämma mycket utav Sverigedemokraternas verklighetsbeskrivning. Jag tycker att här kan man ju titta på vad tycker stora elkonsumenter. Där kan man titta på Svenskt Näringsliv som under en längre tid har jobbat med ett projekt att titta på att vad är det mest kostnadseffektiva. Och där man tittat då på olika upplägg med olika mixar utav fossilfri kraftproduktion och vilka kostnader det ger i olika delar. Och de är ju intresserade av att det ska vara så billigt som möjligt över tid att få till sig energi. Det visar ju tydligt på att systemkostnaden för det fossilfria kraftsystemet som inkluderar kärnkraft, det är 40% billigare än det som är 100% förnybart. Och det tycker jag är väl det som Socialdemokraterna borde ta med sig. De måste ha förståelsen av att det är ju hela kraftsystemet, den systemkostnaden är. Och där pekar allting i riktning om att det är den här mixen mellan väderberoende och baskraft och vattenkraften som är den lägsta systemkostnaden i Sverige. Tack. Tack för det. Då var replikskiftet avslutat och vi återgår till talarlistan. Nästa talare framförande är Lorena Delgado Varas, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Riksdagsmajoriteten har i det första steget av budgetprocessen gett budgetpolitiken en annan inriktning än den vi från Vänsterpartiet önskar. Så vi avstår från att delta i beslutet om anslagsfördelningen inom utgiftsområde 21 som avser energi.
Vänsterpartiets budgetalternativ bör ses som ett sammanhållet paket där inte någon eller några delar kan brytas ut eller behandlas isolerat. Men det här ger mig tillfället att faktiskt presentera vår politik i området. Vi från Vänsterpartiet har en budget som satsar på att minska de enorma klyftorna som finns i Sverige idag. Vår budget går också ut på att stärka välfärden, ställa om samhället till ett grönare samhälle. Det gör vi genom att reformera skattesystemet för att kunna fördela resurserna där de behövs som mest. Om det är något som den här pandemin har visat så är det att vi alla vinner på att ha ett starkt gemensamt samhälle. Den visar också att kriserna slår hårdast mot de som redan drabbas av ekonomiska och sociala skillnader i samhället. Trots de stora utmaningar vi står inför och där de flesta partierna propagerar att vi måste hålla ihop så väljer regeringen att lägga miljardbelopp på till exempel RUT-tjänster och sänka inkomstskatten för de rika. Helt klart ser vi annorlunda på vad som behöver prioriteras och hur vi behöver göra det arbetet. Vår budget lägger ungefär 70 miljarder mer än regeringen. Pengar som läggs på reformer som skulle kunna påbörja arbetet på att bygga ett starkare, rättvisare och grönare samhälle för alla. De ekonomiska skillnaderna och effekterna de har på oss både som individer men också som kollektiv är väldigt intressanta. Igår läste jag Oxfams rapport Svensk klimatojämlikhet, behovet av en rättvis omställning. Jag rekommenderar fler att läsa den. Den inleder med följande text. De svenska konsumtionsutsläppen av koldioxid har minskat sedan 1990. Men det är i princip bara på grund av minskningarna hos medel- och låginkomstgrupper. De 10 rikaste procenten har knappt bidragit till utsläppsminskningen. För att uppnå de djupare och snabbare utsläppsminskningarna som behövs för att hålla målet att begränsa den globala uppvärmningen till 1,5 grader Celsius inom räckhåll måste Sverige och framförallt de rikaste svenskarnas utsläpp minska radikalt till 2030. Ibland får vi höra att det är andra länder som måste ta sitt ansvar i klimatfrågan. Men här visar Oxfam och Stockholm Environment Institutes och andra tidigare rapporters siffror att frågan är mer komplex än det. Till exempel, mellan 1990 och 2015 ansvarade Sverige för 2,1 miljarder ton koldioxid i kumulativa utsläpp. Det är lika mycket som den fattigaste hälften av Afrikas befolkning, en grupp på 432 miljoner människor. De rikaste 10 procenten i Sverige hade ett koldioxidavtryck som är 24 gånger större än de fattigaste 50 procenten globalt. Men även de 50 procenten i Sverige som har lägst inkomst hade ett koldioxidavtryck som är nästan 7 gånger högre än de fattigaste 50 procenten globalt. Inom EU så är svenskarnas genomsnittliga koldioxidavtryck bland de lägsta på grund av den högre andel förnybar energi och att man är mindre beroende av fossila bränslen. Men fortfarande är det så att de rikaste 10 procenten i Sverige hade ett koldioxidavtryck som var mer än dubbelt så stor än snittet av EU-medborgaren. Det här visar att vår ekonomiska politik är on the point. Idag är det alltså hälften av Sveriges befolkning med lägsta inkomsterna som står för en minskning av 16% av utsläppen, medan den rika delen, de 10% klimatvärstingarna, bidragit med en minskning av 1% av utsläppen. Det om något borde visa vad viktigt det är med ekonomisk jämlikhet och att omfördelning skulle starkt bidra till att vi faktiskt kan nå Parisavtalets mål. Med de inkomster som de 10% rikaste i vårt samhälle har så är jag säker på att de inte skulle lida nämnvärt av en skattehöjning. Men vi skulle kunna göra så mycket.
Fru talman! Jag menar att energipolitiken har en avgörande roll om vi ska lyckas ställa om, och för det behöver vi investera mer. Vilket kan tyckas vara en utmärkt idé för att stävja konsekvenserna som den här pandemin har orsakat. Låt de rika och kapitalet vara med och skapa förutsättningarna och samtidigt dra ner sin egna konsumtion och utsläpp. Fru talman, Vänsterpartiets mål är att nå ett samhälle med 100% förnybar energi senast 2040. Vi menar att det offentliga kan visa vägen genom att installera sol- och vindkraft i offentliga byggnader, som till exempel skolor och sjukhus. På så sätt driver vi utvecklingen framåt, vi skapar jobb, vi lyfter ekonomin och bygger ut den förnybara energin. I vår budget har vi avsatt 1 miljard kronor för år 2021 till det här. Andra förslag vi har i vår budget är att en av våra största energibolag, Vattenfall, statlig, bör istället för att avkrävas på vinst investera på att bygga ut vindkraft. Återigen är nyckeln att investera för att driva utvecklingen framåt. Detta är en del av förslagen som, kring en omfattande investeringsplan som vi från Vänsterpartiet lagt fram. Det ligger på vår generation att ställa om hela samhället för att klara klimatet. Det är mycket konkret. Sverige behöver byggas om. Vi måste göra det för att nå nollutsläpp och göra det möjligt att leva bra och rika liv på ett hållbart sätt. Vänsterpartiet vill att Sverige gör massiva investeringar de kommande åren för att skapa jobb, möta nödvändiga behov och ställa om för klimatet. Över tid så handlar det om hundratals miljarder kronor som behöver satsas på statlig nivå. Vårt förslag omfattar en total satsning på cirka 30 miljarder redan 2021. Jag vill också ta tillfället i akt och prata kort om vårt energisystem. För Vänsterpartiet är det väsentligt att infrastrukturen för energisystemet, det vill säga elnätet, ska vara ägt av samhället genom exempelvis stat eller kommun. Den avreglering som gjordes har inte lett till vare sig lägre priser eller större trygghet för konsumenterna. Tvärtom. Det är tydligt att elmarknaden behöver göras om i grunden. Elproduktionen behöver ses som en del av samhällets infrastruktur som vi gemensamt bygger upp utifrån samhällets behov. Här måste partierna vara mogna nog att erkänna att avregleringen inte gett de resultat man förväntat sig när man försökte sälja in konceptet. Idag försöker man desperat lappa ihop de delar som inte fungerar, men man är inte villig att förändra i grunden. Tack. Tack för det. Då går ordet till Camilla Brodin, Kristdemokraterna, för anförande. Varsågod. Tack, fru talman. För ett år sedan så stod jag i den här talarstolen och sa följande. Vi kristdemokrater står för en politik för en trygg och säker energiförsörjning, vilket är en viktig motor i Sveriges ekonomi och avgörande för välfärden. Svenska företag och konsumenter ska kunna lita på att det finns en stabil och pålitlig elförsörjning, oavsett var i landet man bor eller bedriver sin verksamhet. Det gäller fortfarande och är mer dagsaktuellt än någonsin. Sverige har flera spännande utmaningar framför sig när det gäller att ställa om, och vi ser att både industrin och transportsektorn är med på tåget. Och nu senast berättar LKAB om sina satsningar. Det är mycket glädjande att företagen också tar ansvaret gällande omställningen, men det kräver även mod ifrån politiken för att detta ska kunna uppnås. För enbart denna satsning som av LKAB så kräver det en tredjedel av Sveriges elproduktion som vi har idag. Häromdagen så kunde vi också ta del av larmet från industrin. Akut elbrist kan vara det som tvingar bolag att flytta utomlands. Vilket skulle vara förödande för Sverige och något som har besvarats av regeringen med Ygeman i spetsen att man avfärdar att kommentera.
Så sent som i somras så tvingade Svenska kraftnät vidta nödåtgärder för att klara driftsäkerheten i södra Sverige. Med kort varsel så snabbupphandlade man avtal om att tillgängliggöra Ringhals 1. Och Karlshamnsverket sattes igång för att förbättra spänningsstabiliteten och tillhandahålla kortslutningseffekt. Annars hade allvarliga fel kunnat inträffa. Fru talman, vi kristdemokrater menar att det behövs ett ledarskap som behöver ta ansvar för att det finns tillräckligt med el på rätt plats vid varje given tidpunkt. Och så ser det inte riktigt ut idag. När stora brister i elförsörjningen gång på gång påpekas och när oro har blivit en del av industrins vardag så påverkar det framtidstron i så hög grad att vi behöver vidta åtgärder. Om ingenting görs i närtid så kommer fler företag att tvingas ompröva huruvida Sverige ger dem de bästa förutsättningarna. Det har stor betydelse vilka signaler politiken skickar till investerare gällande nyetableringar av exempelvis ny industri, data, serverhallar och så vidare. Och vi kristdemokrater tycker det är dags att ta denna oro på största allvar. Fru talman, det är en utmaning men också en tillgång som vi har framför oss och då menar jag kraften med elektrifiering. Fler och fler rapporter visar att vi framöver kommer behöva mer el, inte mindre el, om vi ska klara klimatutmaningarna. Och ska elektrifieringen lyckas så är energifrågan otroligt viktig. Här vill vi kristdemokrater se en framtid för såväl vattenkraften som för kärnkraften och likväl vind, sol och biokraft. Sverige idag har en energimix som vi ska vara stolta över och vi kommer behöva mer av allt. Vår gemensamma fiende i detta borde vara kolet och oljan och ambitionen måste vara att vi ska putta bort det fossila på ett ansvarsfullt sätt. I Sverige finns ett energimål om 100% förnybar elproduktion till 2040 samtidigt som man inte stänger dörren för kärnkraften. Detta behöver förtydligas eftersom det uppenbarligen finns ett enormt tolkningsutrymme i detta. Sverige behöver tydliggöra ambitionerna gällande hur Sveriges energipolitik ska tolkas. Därför anser vi att ett uppdaterat energimål bör prövas. Där vi vill se ett energimål om ett 100% fossilfritt system. Så att kärnkraften kan finnas kvar även efter 2040. Bland våra förslag så hittar du även en rad förändringar vi tror kommer krävas för att vända den trend som nu utvecklar sig om vi ska klara klimatmålen och behålla Sveriges konkurrenskraft. För det första, planeringen för en ökad elanvändning bör utgå från ett elbehov av minst 200 terawattimmar om alla åtaganden ska kunna uppfyllas. Detta sa jag också för ett år sedan och frågan är om det inte till och med också måste höjas rejält. Här behövs alla icke-fossilfria energislag men även ett utbyggt elnät är avgörande om detta ska gå i lås. För det andra, tillsätt en parlamentarisk energikommission som med hjälp av sakkunnig expertis bereder underlag som kan utgöra grund för en bred överenskommelse om en långsiktig, hållbar och effektiv energipolitik som möter industrins, hushållen och övriga samhällets behov. För det tredje, ta fram ett leveranssäkerhetsmål som vi i denna kammaren också har beslutat ska tas fram med en utpekad ansvarig. Idag är ingen ansvarig för att det långsiktigt finns el i nätet, vilket gör att alla agerar kortsiktigt. För det fjärde, Sverige behöver en utvecklad elmarknadsmodell. Den måste ses över så att den bättre styr mot leveranssäkerhet. Idag betalar marknaden för energi men det saknas incitament att tillhandahålla kvalitet eller effekt. Det vill säga tillräckligt med energi vid givet ögonblick. Ett elsystem som ger betalt för dessa egenskaper skulle bli mer robust. Och för det femte så anser vi att det behövs ytterligare krafttag och satsningar på kärnkraftsforskning. Fru talman, Svenska kraftnät har återkommande analyser över kraftbalansen konstaterat att marginalerna i svensk elförsörjning är på nedåtgående. Den senaste rapporten från i juni i år så bekräftas det återigen den negativa utvecklingen och prognosen för åren som följer antas fortsätta i negativ riktning om planerbar kraft försvinner. Rådande kapacitetsbrist hämmar tillväxten. Överföringskapaciteten från norr till söder måste öka och tillståndsprocesserna som idag kan dra ut på tiden måste kortas så att behovet av utbyggt nät runt om i landet kan mötas inom rimliga tidsramar.
De åtgärder som föreslås i den så kallade nätkoncessionsutredningen från 2019 är i många delar välkomna. Men tidsvinsten av förslagen lever inte upp till behoven. Ytterligare åtgärder bör snarast framarbetas med ett syfte att förenkla och väsentligt påskynda tillståndsprocesserna. Tack. Tack så mycket. Och på Camilla Brodins anförande har Patrik Engström, Socialdemokraterna, begärt replik. Ordet går först till Patrik Engström. Varsågod. Tack, fru ordförande. Camilla Brodin nämnde inte anslaget 1.10, lokal regional kapacitetsutveckling för klimat- och energiomställning. Det anslaget avvisar Kristdemokraterna och Camilla Brodin. Och vad är då detta? Jo, det är energi- och klimatrådgivning. Det är en kostnadsfri service från din kommun. Och rådgivningen handlar i grunden om konsumentupplysning för vanligt folk och små företag. Så här sa Mattias Ahlstedt, regional utvecklingsledare på Region Dalarnas energikontor. Jättekul! Vi har inte haft det här på pränt, men vi har känt det på oss. Rådgivningen leder till åtgärder. Och varför sa han det? Jo, man har gjort en effektanalys. Sveka har gjort en effektanalys på uppdrag av Energimyndigheten om klimat- och energirådgivningen fungerar och hur bra den fungerar. Och det visar sig att hälften av dem som tar kontakt med en energi- och klimatrådgivare gör åtgärder, minst en åtgärd. Oftast är det fler. Så varför, Camilla Brodin, avvisar ni anslaget när det uppenbarligen fungerar? Tack så mycket, Camilla Brodin, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och tack, Patrik Engström, för frågan. Jag tycker själv att det finns ett ganska lätt förslag. Om man läser lite mer så ser ni också att vi har ett anslag för att det här ska ske på nationell basis. Kompetensen inom de här frågorna... Om man har en klimatrådgivning i varje kommun så ser den kompetensen i 290 kommuner inte likadan ut. Här vill vi, för att vi ska få åtgärder på plats på riktigt, och vi ser till att vi skapar utrymme för våra skattemedel att de går till rätt resurser, så anser vi att en nationell klimatrådgivning är ett bra mycket bättre sätt att hantera skattemedel på än att det ska finnas i varje kommun. För att det också ska bli rätt... Att det ska vara lätt att göra rätt. Och det är väl ändå huvudsaken i den här frågan. Tack. Tack. Patrik Engström, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru ordförande. Och jag kan konstatera att anslaget på 1.10 är 120 miljoner. Och Kristdemokraterna väljer att lägga 10 miljoner, om jag kommer ihåg det rätt, under Energimyndighetens anslag 1.1. Så visst, det kan vara... Camilla Brodin är helt rätt. Det kan vara energirådgivning det också. Men i en helt annan omfattning. Har det här lett till åtgärder? Utredningen visar ja, det har det gjort. Om man tittar på energikonsumtionen i Sverige för 2019 så sjönk den i hushållen med 2,5% och i industrin 3,3%. Jag påstår inte att det bara beror på klimat- och energirådgivning, men det kan ju faktiskt vara ett långt och idogt arbete med klimat- och energirådgivning ger resultat, vilket i varje fall jag tycker är fantastiskt och det är väl investerade pengar. Tack så mycket. Camilla Brodin, Kristdemokraterna, slutreplik. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag uppfattar inte som att du hade någon fråga till mig ytterligare, utan tyckte ändå att det var bra att vi ändå satsar på en nationell rådgivning och att vi ändå tar ansvaret som kristdemokrater att väl förvalta våra skattemedel. Här har vi olika typer av skatter som Socialdemokraterna försöker få som klimatsmarta, allt ifrån
från kemikalieskatten till plastpåseskatt, och vi kan bara bygga på det här med kraftvärmeskatt och så vidare. Vilket gör att vi inte når klimatmålen i tid om vi ska fortsätta på det här sättet. Så att vi kan gärna diskutera vart våra skattemedel ska gå till, och jag uppmanar dig att läsa hela vår budget och se att det också går till sjukvård, välfärd, trygghet, och det är det som är det primära uppgiften vi har för att vi ska skapa det gemensamma bästa i vårt samhälle. Tack. Tack för det. Då är replikskiftet avslutat och vi återgår till talarlistan. Nästa talare framförande är Patrik Engström, Socialdemokraterna. Varsågod. Ursäkta, fru talman. Jag var tvungen att hämta anförandet vid min plats. Fru talman, idag debatterar vi NU3, utgiftsområde energi. Först vill jag yrka bifall till betänkandet och avslag på reservationen. I betänkandet finns en reservation och 3 särskilda yttranden. Och precis som vanligt, den politiska högern vill minska på utgiftsområdets anslagsram samtidigt som vänstern vill öka ramarna. Ingen nytt under solen med andra ord. Energipolitiken är långsiktig och till stora delar en följd av energiöverenskommelsen. Detta innebär att energipolitiken syftar till att förena försörjningstrygghet, konkurrenskraft och ekologisk hållbarhet. Energipolitiken skapar förutsättningar för långsiktigt säker och hållbar energiförsörjning till konkurrenskraftiga priser, vilket kan ge nya jobb, nya företag och ökad export. Frågan man då kan ställa sig om vi ser några positiva effekter. Elåret 2019 bjöd på flera rekord. Vindkraften producerade som aldrig förr. Den totala elproduktionen har aldrig varit så hög, och vi nettoexporterade rekordmycket el under 2019. Samtidigt alltså som elanvändningen i både hushåll och industrisektorn minskade. Elproduktionen i vattenkraften, kraftvärmen, var ganska stabil. Den låg på stabila nivåer. Kärnkraften också gick ner något. Solelsrevolutionen, den fortsätter. 40 000 hushåll har nu solel på sina tak. Branschen räknar med att 10 000 kommer att vara anställda i den branschen 2023. 10 000 personer. Vindkraftsutbyggnaden har exploderat sedan energiöverenskommelsen, och investeringarna är uppe i 100 miljarder. Vindkraftsbranschen säger så här: vi kommer att sysselsätta ungefär 12 000 personer. Effekten av den snabba utbyggnaden av förnybar el är dels att elcertifikatsystemet stängts 10 år tidigare än planerat, samtidigt som elpriserna pressas ner ordentligt för konsumenterna. Biodrivmedelsutvecklingen är positiv över tiden, och efterfrågan spås öka genom ökade kvotnivåer. Preem planerar nu för en storskalig produktion av biodrivmedel i Lysekil och kan bli Skandinaviens största biodrivmedelsproducent. Ett annat mycket positivt tecken som är värt att lyfta upp är Northvolt-satsning i Västerbottens pärla Skellefteå, där det investeras mest per capita i Sverige. Det handlar kanske om 18 000 nya arbetstillfällen. Grattis Västerbotten och Skellefteå, säger jag. Ni är klara vinnare i energiomställningen. Den här utvecklingen vill vi naturligtvis se på i hela landet. Som dalmas ser jag med tillförsikt fram emot
de stora investeringarna i serverhallar som planeras i min hemkommun Avesta. Göran Jonsson sa det klokt när han var ordförande för Metall. Det är om vi klamrar oss fast vid gammal teknik som jobben hotas. Med ny teknik stärker vi vår konkurrenskraft och tryggar jobben och välfärden i framtiden. Fru talman, vi ser också att omställningen ställer nya krav på samhället. Det har vi hört i kammaren tidigare nu. För att nå energi- och klimatpolitiska målen behövs fortsatta kraftfulla satsningar på forskning och innovation inom energiområdet och även med fokus på tillväxt och export. I anslaget finns 50 miljoner för att finansiera satsningar på fossilfritt flyg och forskning och utveckling kopplat till elflyg. Energimyndigheten får rejäla anslagsökningar och en rad nya uppdrag. Bland annat ska myndigheten bli ett nationellt centrum för CCS-utveckling. För att snabba på utbyggnaden av Sveriges elnät förstärks Energimarknadsinspektionen. Fossilberoendet i transportsektorn måste brytas. Därför införs ett nytt stöd för att påskynda elektrifieringen av tunga vägtransporter. I satsningen ingår även elektrifiering med vätgasdrift och tankinfrastruktur för vätgas. Biogasstödet förlängs och Energimyndigheten ska utreda behovet av ytterligare styrmedel för att främja biodrivmedelsproduktionen. Bränslebytet fortsätter genom successiva ökningar av reduktionsnivåerna. Det kommer att finnas ett stöd för investeringar i solceller för kommuner och företag under 2021 och ett grönt avdrag införs för privatpersoner som installerar grön teknik, exempelvis solceller eller lagring. Energi- och klimatrådgivarna ska stärkas och nå fler. Och fler förstärkningar sker även för insatser för civilt försvar och säkerhetsskydd för ett robustare energisektor. I takt med att samhället elektrifieras behöver elnäten och elmarknaden på alla nivåer utvecklas, byggas ut och användas på ett mer effektivt sätt. I debatten kan det låta som att ingenting görs, men det är naturligtvis fel. Svenska kraftnät gör historiskt stora investeringar i transmissionsnäten och även regionala och lokala aktörer gör investeringar i sina nät. Nya lösningar växer fram för att lösa kapacitetsbristen på både lång och kort sikt. Några exempel är elnätsdialogen, Stockholms Flex här i Stockholm och elektrifieringsstrategin. Svenska kraftnäts planerade investeringar är på 17 miljarder fram till 2023. Och fram till 2029 handlar det om 60 miljarder. Utöver detta så sker ett antal andra satsningar utanför utgiftsområde 21. Exempelvis 900 miljoner för åtgärder för energieffektivisering i flerbostadshus. Och industriklivet som breddas och förstärks och är i storleksordningen 750 miljoner. Energiomställningen skapar alltså är bra för klimatet samtidigt som Sveriges konkurrenskraft stärks och nya jobb skapas i hela landet. Vad är då skillnaden mellan partierna på energiområdet? Ja, som vanligt, den politiska högern vill minska på anslaget. Det som är gemensamt för högern är motståndet mot att stödja solceller och utbyggnaden av förnybar energiproduktion. Samt energirådgivning. Samtidigt som man vill rädda kärnkraften från marknaden genom riktade forskningsanslag. Vänsterpartiet ökar anslaget med 1 miljard, vilket man får lov att säga är en offensiv satsning. Kort och gott. Fru talman, budgetpropositionen för 2021 andas framtidshopp i en mycket svår tid. Tillsammans ska vi jobba Sverige ur krisen och bygga samhället mer hållbart. Regeringen föreslår reformer på 105 miljarder. Det handlar om en kraftfull, grön, ekonomisk återstart för att så snabbt som möjligt ta Sverige ur lågkonjunkturen och få människor i arbete igen.
Det är gröna investeringar, det är resurstillskott till välfärden, det är skattesänkningar på jobb och företaganden. Dessutom förbättras tryggheten och möjligheten till omställning på arbetsmarknaden för den som drabbas av arbetslöshet och behöver ställa om. Åtgärderna bidrar till att öka takten i klimatomställningen, stödja återhämtningen och öka sysselsättningen i landet. När Sverige elektrifierades för 150 år sedan präglades samhället av framtidstro. Nu gör vi det igen. Vi har världens bästa förutsättningar för att klara det. Vi har stor tillgång till energi. Vi har en energibransch som ligger i framkant. Men vi kommer att behöva hjälpas åt. För jag är övertygad om att ett litet land ska klara stora utmaningar. Ja, då krävs det att vi gör det tillsammans. Tack för ordförande. Tack så mycket. Och på Patrik Engströms anförande har Lotta Olsson, Moderaterna, Camilla Brundin, Kristdemokraterna begärt replik. Ordet går först till Lotta Olsson, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag skulle ändå vilja ha några frågor som jag skulle vilja ställa till Patrik Engström här utifrån hans anförande. På vilket sätt som regeringens energipolitik verkligen stärker konkurrenskraften? Svenskt Näringsliv har nyligen gått ut med att för att vara den absolut billigaste och smartaste upplägget med energi i ett sådant land som Sverige. Nu ska man veta att alla länder har inte en infrastruktur och industrier som Sverige har. Men då skulle vi behöva en tredjedel vatten, en tredjedel kärnkraft och en tredjedel vind och sol. Och vind och sol håller vi på att bygga ut väldigt mycket och vi är långt ifrån en tredjedel. Men ju mer vind och sol vi faktiskt bygger, ju större värde har vattenkraften och kärnkraften för att balansera upp. Och det vore ju väldigt tråkigt om vi förlorade vår konkurrenskraft. För det är ju inte så att Sverige kommer att bli som Danmark, ett land som producerar enormt mycket mat istället. Utan hela vår ekonomi bygger enormt mycket på våra exportvaror som kommer från tung industri och som kräver mycket elenergi. Och Hybrid är ett fantastiskt projekt. Vi har varit uppe och gjort studiebesök där och det är ju enormt att kunna framställa stål utan att använda kol från Australien som är målet då. Men det kommer att innebära att när vi förväntar oss vattenkraft från norra Sverige som ska balansera upp våran vind och våran sol så kommer man faktiskt att behöva det själv till sin industri i Norrland. Och det är väl inte så att Patrik Engström tycker att man inte ska främja den utvecklingen som har kommit till norra Sverige vad det gäller ny teknik och nya industriprodukter och att vi istället ska skicka den till Skåne och lägga locket på. Så jag har en del betänkligheter där. Tack för talman. Tack så mycket Patrik Engström, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack för ordförande och tack Lotta Olsson för frågorna som jag uppfattade. Utvecklingen idag vill jag nog påstå, det tror jag Lotta Olsson håller med om, är extremt positiv. Vi har låga priser på elenergi, vilket gör att företag, exempelvis serverhallar, exempelvis Northvolt, väljer att investera i Sverige. Det är helt fantastiskt. Det är jättebra för Sverige. Och det måste vi naturligtvis vara rädda om. Så energimixen är ju extremt viktig. Hur energimixen kommer att se ut 2040, det törs inte jag ge mig in på ens att spekulera. Kärnkraften tävlar ju där på samma villkor, vill jag påstå, som andra kraftslag. Och så att den resan, vi är ju inte där än. När marknaden anser att det är lönt att bygga exempelvis ny kärnkraft, då kommer ju de initiativen att tas. Än har de inte tagits. Jag vet inte om de kommer att tas. Många pratar om den nya fjärde generationen eller femte generationens kärnkraftverk. Det små kärnkraftverk som man ska kunna ha på olika ställen och så vidare. Jag har ingen aning om detta. Jag följer ju också utvecklingen med nyfikenhet och intresse. Men att låsa in sig och ha en kraftfull och hård ställning i detta just nu, det tror jag är olyckligt. Vem vet? Power to
to gas och sen tillbaka till el igen då, via vätgas. Ja, idag är det dyrt. Hur är det imorgon? Det kanske är så det ser ut. Jag har sett siffror på att det alternativet är ungefär 30% billigare än ny kärnkraft. Jag törs inte ta gift på att det är sant, men den här teknikutvecklingen gör ju att vi ska se framtiden med an istället för att odla extremt mycket oro. För det tycker jag är olyckligt. Tack för det, Lotta Olsson, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru ordförande. Jag vill verkligen inte vara den som odlar oro, utan tvärtom. Vi måste ju vara framsynta. Precis som med infrastrukturen så är det ju så med energislagen att det här är ju ingenting som vi kan skapa till imorgon. Och vi vill ju absolut inte se mer reservkraftverk som ska tas igång för att man inte har i tid tittat efter vad man kan behöva i framtiden. Och samtidigt, jag tycker inte att Patrik Engström ska vara orolig för att det blir ett överskott. Vi kommer att behöva mycket mera, eftersom ska vi ställa om och elektrifiera till allt som idag är fossilt, så kommer det vara bra för svensk ekonomi, det kommer vara bra för vår jobb, och det kommer också kräva enormt mycket mer elenergi. Och då räcker det ju inte bara med att spara det. Och dessutom så är det ju de här 105 miljarderna som ska satsas på gröna jobb. Det är också sånt som ska betalas. Jag förstår inte det här att vissa saker ska betala sig totalt och andra saker så mycket. Tack för det. Patrik Engström, Socialdemokraternas slutreplik. Tack, fru ordförande. Ja, vi kan väl konstatera, fru ordförande, att Lotta Olsson och jag är inte riktigt överens i de här frågorna. Det jag vill påminna om ändå, det är den energiöverenskommelse som vi hade, som Moderaterna valde att hoppa av för nästan exakt ett år sedan. Det var exakt de här frågorna vi debatterar i kammaren idag som var uppe på bordet som vi skulle ta med oss i nästa energiöverenskommelse. Men ni valde att lämna bordet. Det var djupt olyckligt, och det tycker jag ni behöver påminnas om. För att i den konstellationen hade vi kunnat gjort jättemycket för att komma till rätta med de utmaningar vi har idag och i framtiden i energisystemet. Tack, för ordförande. Tack så mycket. Då var replikskiftet avslutat. Och nästa replik går till Camilla Brodin, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag lyssnade intresserat på dig, Patrik, här, och jag ser att det finns en del ambitioner hos er. Det är bra, men jag tycker att det lämnar väldigt många frågor kvar. Ni applåderar både Hybrid och Northvolt, och jag förstår inte hur det hela ska kunna gå ihop. För planen finns inte där. Industrin skriker efter hjälpen för att hela elsystemet också ska fungera. Sverige som land, och för att vi ska visa att vi är konkurrenskraftiga även i framtiden. Här säger industrin en akut elbrist. Det kommer göra att vi också kommer att titta på andra delar och inte kanske finnas kvar i Sverige. För det är en otroligt viktig del. Vi har en kapacitet- och effektbrist som man har fått lappa och laga med tillfälliga upphandlingar och tillfälliga överenskommelser. Och elbristen är här. Det är ingenting man kan blunda över. Så min fråga är egentligen, hur har ni tänkt att lösa alla dessa frågor? Tack så mycket, Patrik Engström, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Nu var jag i kommunfullmäktige. Ursäkta. Precis som jag sa nyss till Lotta Olsson, så tycker jag att det var olyckligt att Kristdemokraterna valde att lämna energiöverenskommelsen. För det var exakt de här frågorna som vi hade på bordet. Vi var på väg fram med. Men Kristdemokraterna valde att lämna. Vad gör vi nu då? Det är ju en relevant fråga som Camilla Brodin ändå ställer. Och när det gäller, för det jag tycker är det absolut viktigaste, det är just kapacitetsbristen i elnäten. Den är alltså superviktig. Det har vi sett, och vi förstår den på alla sätt och vis. Och nätkoncessionsutredningen som kom, inom en snar framtid så kommer regeringen att ta den vidare till riksdagen.
för att komma till rätta med ledtiderna. Men det är bara en del av lösningen, vill jag påstå. Därför har vi en elektrifieringsstrategi där vi samlar både politiker och bransch för att ta oss an de här frågorna. Extremt viktigt och kanske det snabbaste sättet att ta sig framåt. Alltså hur kan vi lösa saker tillsammans, både politiskt och mellan myndigheter och företag. Sen är det ju så att dörren står ju öppen för att hitta bra lösningar. Om Kristdemokraterna känner att nej, men det kanske inte var så bra att lämna energiöverenskommelsen, så är man ju välkommen tillbaka igen. Så att vi kan strategiskt jobba vidare i det forumet som ändå tog sig an frågorna på ett väldigt strukturerat sätt. Som jag upplever väldigt positivt. Men så det blir min fråga till Camilla Brodin. Är ni beredda att komma tillbaka till energiöverenskommelsen? Tack så mycket Camilla Brodin, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Om vi börjar med energiöverenskommelsen som vi för ett år sedan valde att lämna, så är det ju ingen hemlighet att vi skickade in just de här frågorna som jag adresserar just nu. Ungefär ett år innan vi hann att lämna överenskommelsen, och vi fick inte svar på de frågorna, att man var beredd att överhuvudtaget diskutera detta. Så att komma med de påståendena i detta skede tycker jag inte är rättvist någonstans. För både du och jag fanns ju med i den här gruppen. Det är glädjande att man nu kan tänka sig att diskutera det. Jag framförde också en energikommission just som ska vara en bred parlamentarisk för att just adressera de frågorna som vi inte fick gehör för. Men frågan här är någonstans också, hur ska man kunna tolka de här energimålen? Är Socialdemokraterna redo för att faktiskt behålla befintlig kärnkraft i Sveriges elproduktion? Det finns ju uppenbarligen någon socialdemokrat i Halland som är beredd att göra det. Tack för det. Patrik Engström, Socialdemokraternas slutreplik. Tack fru talman. Jag kan konstatera att vi har lite olika verklighetsbild när det gäller energiöverenskommelsen. Och det gör väl det hela svårt, tänker jag. Jag tror att det är väldigt viktigt att vi jobbar med elnätsfrågorna på ett strukturerat sätt. Jag tycker det var olyckligt att regeringen var tvungen att dra tillbaka elnätsregleringsförslaget, för det var ett steg på vägen. Men nu är vi kanske på väg fram där vi kan enas om någonting. Det är bra. Vi har ett antal andra åtgärder som rullar, och det vet mycket väl Camilla Brodin. Men jag tror det behöver göras mer. Jag tror verkligen det. Så jag tror faktiskt på samtal i de grupperingar som finns. Och räcker det inte med de grupperingarna, då bör vi nog politiker ta oss en allvarligare funderare hur vi ska ta oss an nästa steg. För det får inte vara så att elnäten bromsar samhällets utveckling. Det skulle vara förödande. Tack så mycket. Tack för det. Då var även det här replikskiftet avslutat och vi återgår till talarlistan. Och nästa talare är då Peter Helander, Centerpartiet, framförande. Varsågod. Så vill jag påminna er om att, kära ledamöter, när ni går in till talarstolen så använder ni mittgången här. Och när ni lämnar talarstolen så går ni ut till vänster eller höger för att slippa krocka här i mitten. Då. Varsågod Peter Helander. Tack fru talman. Centerpartiet välkomnar regeringens förslag om anslag för 2021 inom utgiftsområde 21 energi, och det uppgår ungefär till 4,5 miljard. Och med det sagt så vill vi också rikta en viss kritik mot att det faktum att en del av satsningarna skickas på framtiden, och de borde göras i närtid med tanke på de långa ledtiderna vi har. Centerpartiet har i budgetförhandlingarna lagt stor tonvikt vid att ta höjd för en ökad energiefterfrågan i Sverige, samtidigt som vi ökar andelen förnybar energi i systemet. Och det är en förutsättning för omställningen såväl som för fortsatt tillväxt. Och det bidrar också till ökad motståndskraft i samhället, samtidigt som vi framtidssäkrar energisektorn till att bli mer hållbar och konkurrenskraftig. Fru talman, i den återstart som behöver ske så är det viktigt att många framåtsyftande gröna tekniksatsningar får ett stort utrymme. Teknik som också möjliggör en ökad andel av förnybar energi och som kan möta framtida utmaningar i energisystemet. Totalt
drev Centerpartiet i budgetförhandlingarna på att avsätta 3 miljarder kronor över 3 år i ett miljöteknikpaket som innehåller satsningar på minusutsläpp, ett grönt avdrag, breddning av industriklivet, solcellsstöd och bioekonomi. Vi har också varit drivande för att öka den inhemska produktionen av biodrivmedel och för att se snabbare och mer förutsägbara tillståndsprocesser och för att se förutsättningar för små och medelstora producenter av förnybar energi och en tredje kabel till Gotland som exempel. Fru talman, vad behöver göras framåt? Centerpartiet säger att vi behöver planera för ett ökat energibehov. Och vi vet att Sveriges energibehov kommer att öka de kommande decennierna till följd av elektrifiering av samhället i kombination med allt fler elintensiva verksamheter. Och det kommer att kräva planerade satsningar på såväl som lång och kort sikt. Centerpartiet anser att det är viktigt att redan nu ge Svenska kraftnät, Energimyndigheten och Energimarknadsinspektionen i uppdrag att planera för och bygga ut mer kapacitet i elsystemet. Och planeringen bör utgå från en väsentlig högre elanvändning i samhället de närmaste 20 åren. Fru talman, minusutsläpp är nästa steg. Och det är ett viktigt första steg att Energimyndigheten görs till centrum för ett bio-CCS och förbereder för att genomföra de omvända aktionerna som kan möjliggöra minusutsläpp i Sverige. Att offentliga medel har avsatts för detta är nödvändigt. Men i längden så måste Sverige vara drivande för att styrmedel tar fram på EU-nivå inom ramen för handel med utsläppsrätter. Vi ser det som logiskt att de som förorenar ska betala för sin miljöskada så ska de också som fångar in koldioxid få en bonus. Vi vill också att man på sikt förbereder för lagring av koldioxid för att det ska kunna ske i Sverige. Fru talman, tillståndsprocesserna tar för lång tid. En absolut grundläggande faktor för vårt framtida energisystem är att tillståndsprocesserna blir betydligt kortare, mer förutsägbara och rättssäkra. Och Centerpartiet driver på för att halvera handläggningstiderna, vilket är absolut nödvändigt för att säkra vår försörjning de kommande decennierna. Och som i en stor grad är en förutsättning för hela omställningen. Centerpartiet vill också att man i högre grad ger vägledning vid potentiella målkonflikter. Och vi vill att det i större utsträckning ställs krav på teknik snarare än att ge avslag på ansökan. Försvarsmaktens restriktionsområden måste i högre grad kunna samexistera med förnybara energiproduktion. Solcellerna ska få krav på att vara störningsfria. Tekniska lösningar finns redan att tillgå och goda exempel på samexistens finns i andra länder. Fru talman, vi behöver se över elnätsregleringen, ellagen. Centerpartiet står bakom energiöverenskommelsen som slöts 2016 och även om flera partier tyvärr har hoppat av sedan dess så utgör det en stabil grund och ett viktigt verktyg för svensk energipolitik. Energiöverenskommelsen ger de förutsättningar som krävs för att skapa långsiktighet och förutsägbarhet i energipolitiken. Det finns dock ett tydligt behov av ytterligare reformer. Vi vill att man ser över såväl elnätsregleringen som ellagen och här behövs ändringar göras för att möjliggöra ett ökat energibehov i kombination med en ökad andel förnybar energi. Vi behöver ta bort förlegade regler och anpassa regelverket till den teknikutveckling som sker på energiområdet. Centerpartiet är därför och har hela tiden varit redo för blocköverskridande diskussioner för att tackla de utmaningar vi står inför i energipolitiken. Vi har en kapacitetsbrist i näten, men Sverige har god tillgång till stora mängder vind, vatten och biokraft som förser oss med el, energi och bränsle med låg klimatpåverkan. Bioenergin är redan idag den största energikällan och potentialen att utöka är hög både i stor och liten skala. Omställningen till ett förnybart elsystem går snabbt och de förnybara källorna konkurrerar ut de fossila. Och det finns goda förutsättningar för ett helt förnybart elsystem vilket också gör oss oberoende av oroliga förändringar på världsmarknaden eller i omvärlden. Ett av de stora problemen i det svenska elsystemet är inte tillgången på energi utan tillgången på lokal kapacitet. Att elen som produceras inte når dit den behövs. Vi ser idag redan stora problem i såväl storstadsområden som i mindre orter på grund av att elnäten inte är tillräckligt utbyggda och att lokal produktion inne i städer läggs ner eller inte expanderar i samma omfattning som behoven ökar.
Och för att avhjälpa de här problemen så behöver vi nya lösningar. Att bygga ny storskalig elproduktion som kärnkraft avhjälper inte problemet eftersom det handlar om flaskhalsar i näten in till städerna och brist på elproduktion lokalt. Vi behöver istället öka den lokala kraftproduktionen och stärka överföringskapaciteten. Fru talman, Centerpartiet vill se att större krafttag görs för att möjliggöra flexibilitetstjänster och flexibilitetsmarknader. Genom exempelvis en mer flexibel elskatt som varierar beroende på efterfrågan kan belastningen minskas när trycket är som hårdast, vilket också skapar nya affärsmöjligheter för lagring när efterfrågan är låg. Smarta uppkopplade apparater och smarta elnät kan också öka användarflexibiliteten och avlasta nätet. Fru talman, avslutningsvis så vill jag lyfta den tredje kabeln till Gotland. Gotland var lovade en tredje elkabel sedan Svenska kraftnät tog ett inriktningsbeslut 2009 om att genomföra en 1000 megawatts överföringskapacitet till ön. Under 2017 så avbröts dock detta arbete när Svenska kraftnät meddelade att projektet med Gotlandskabeln var avslutat. Svenska kraftnätet fick i sitt regleringsbrev för 2020 uppdrag att utvärdera hur Gotlands elförsörjning ska kunna tryggas. Och slutsatsen är att en tredje elkabel behövs. Och vi ser fram emot en återrapportering om processerna framåt som Svenska kraftnät nu ska komma med. Och vi kommer att ligga på regeringen för att hela landet ska ha en stabil elförsörjning. Både städerna och med kapacitetsutmaningar och Gotland med dåliga fastlandsförbindelser. Och med detta sagt yrkar jag bifall till betänkandet. Tack. Tack så mycket för det. Då går ordet till Joar Forssell, Liberalerna, för anförande. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack för en rolig debatt. Det här är ju en extremt angelägen fråga, får man konstatera. Jag tänker att det är rätt uppenbart för oss som bor i det här lilla kalla landet högt upp, långt borta från alla andra länder, så att säga, från de flesta andra länder i alla fall, att el och energi är någonting helt grundläggande för mänskligt välstånd, för vår civilisation ytterst. Att vi kan stå här idag ganska sent, får man säga, och debattera el och energi i riksdagens kammare möjliggörs ju av att lamporna är tända. Att folk har kunnat komma hit till jobbet från hela landet. Att vi kan sända på skärmarna här uppe till hela svenska folket. Att vi kan spara det på servrar så att det finns tillgängligt och är transparent. Att demokratin funkar. Det möjliggörs av el och av energi. Att vi använder mycket el är inte någonting dåligt. Det betyder att vi har många lampor tända för att göra läxorna. Det betyder att vi har kanske många som, även om jag inte alltid tror det, som tittar på riksdagens livesändningar här från kammaren. Det betyder att vi har många som går till jobbet och producerar sånt som skapar Sveriges välstånd. Att använda el, det är någonting bra. Eller det är i alla fall så att när vi använder mycket el så är det ofta många saker som är bra som pågår. Därför att el och energi är ju just grunden för hela samhällsbygget. Det är ju därför det är faktiskt en av de viktiga delarna av välfärdens kärna. Och det är ju därför som Liberalerna är så fast beslutna vid detta att brist på el och energi får aldrig utgöra ett hinder för människors frihet. Ingen människa får vara ofri därför att man inte har tillgång till el och energi. Det gäller i Sverige och det gäller i hela världen. Och det är det ena ingångsvärdet som vi har haft i förhandlingarna med de andra januaripartierna kring den här budgeten på det här området. Det andra ingångsvärdet, och som faktiskt är lika viktigt, är att utsläppen, de utsläppen som vi människor gör eller har gjort och gör i olika delar av världen när vi producerar energi och när vi använder energi, måste elimineras. De måste bort. Och i nästa steg, och kanske till och med parallellt, så behöver vi få till minusutsläpp. Alltså att utsläpp, att istället för att vi släpper ut så fångar vi in till exempel koldioxid.
Och det där är ju av samma skäl som varför vi behöver så mycket el och energi. Det är ju därför att mänskligheten och vår civilisation, vår framtid, hänger på att vi lyckas att stävja, stoppa, hindra och rulla tillbaka klimatförändringar. För jag vill inte leva på en planet där vi inte lyckas stoppa klimatförändringarna. Faktum är att det kanske till och med kan bli svårt att överleva på en sån planet och i en sån värld. Men jag vill absolut inte heller leva på en planet och en värld där vi inte använder en massa el och energi. Och där vi inte ser till att det är likadant på fler delar av världen att man använder mer el och energi. Därför att jag vill att lamporna ska kunna tändas, att man ska kunna studera, att folk ska kunna gå till jobbet och att vår demokrati ska funka. Och det är ju på den balanspunkten mellan de här värdena som energipolitiken behöver finnas. Fru talman, vi står ju just nu på en punkt i historien där vi människor har byggt upp, och vi i Sverige har byggt upp ett oerhört stort välstånd. Där vi har välutbildade ingenjörer som kan räkna på det här med energi och nya tekniker. Där vi har människor som är villiga att investera stora summor pengar till i den gröna omställningen. Där vi har människor som går till jobbet i olika produktionslinjer för att se till att producera det som krävs för att ställa om. Men det är också så att på den här punkten i historien så behöver vi lägga manken till. Vi behöver arbeta hårt. Vi behöver göra mer. Ekonomin måste växa för att få kraft i den gröna omställningen. Vi behöver helt enkelt investera i vår framtid genom att ställa om. Och det finns flera delar i det vi debatterar här idag som vi liberaler är stolta över att vi har fått inskrivningar om i budgeten. Som just är på den tonen, som är framåtsyftande, som handlar om hur mänskligheten och vår civilisation kan fortsätta utvecklas på grund av att vi har tillgång till ren energi. En sån sak är elflyg. Det är ju någting som finns väldigt tydligt i den här delen av budgeten. Och det är någonting som man för inte så länge sedan tyckte var science fiction. Men som nu kommer att bli verklighet och som kommer möjliggöra fortsatt mobilitet. Att människor kan resa och träffas, någonting som jag tror många längtar efter så här i coronatider. Men kan göra det på ett klimatsmart sätt om vi ser till att elen som man laddar flygen med är ren. Det finns stora satsningar på laddstolpar, på att elektrifiera de tunga transporterna så att vi inte bara kan köra personbilen på el utan så att vi också kan köra de här tunga transporterna på el. Och det krävs ju återigen ännu mer därför att vi är ett litet land i norr som inte bara behöver värma våra hus utan också behöver få exporten och importen att fungera. Och fru talman, det står också en hel del om CCS och satsningar på CCS, alltså just infångningen av koldioxid. För det är klart att all energianvändning, all bränsleanvändning, all användning av det här som möjliggör vår civilisation kanske inte går att få bort direkt. Men då kan vi i alla fall försöka kompensera med att fånga in koldioxid i andra änden. Och för talman, det finns vår energipolitik i Sverige har några övergripande, överordnade mål. Och det är ju just försörjningstryggheten, den samhällsekonomiska effektiviteten och den ekologiska hållbarheten. Det är mål som vi är överens om i Sverige, EU, om att de står över andra mål för klimatpolitiken. Och där ligger också mycket av fokus i den här budgeten. Vi behöver faktiskt lägga bort rätt mycket av våra ideologiska skygglappar i debatten om energi. Och sluta titta så mycket på precis vilket energislag vi tycker om, eller vilket vi tycker är bäst. Och istället fokusera på just försörjningstrygghet, samhällsekonomisk effektivitet och ekologisk hållbarhet. Och det är ju därför som det är så bra att vi, om man läser till exempel avsnittet om forskning i budgeten, i den här delen av budgeten, så fokuserar den på att vi ska ställa om, på fossilfrihet och på teknikneutralitet.
Alltså den tiltar inte längre åt något håll, utan det är teknikneutralt och det fokuserar på de viktiga målen. Fru talman, det är ingen hemlighet att Sverige till och från har problem med elförsörjningen. Och jag tror att vi i framtiden, här och nu också, men också i framtiden, kommer behöva en blandning av energislag. Vi kommer behöva kärnkraft. Vi kommer behöva vattenkraft. Vi kommer behöva vindsnurror, vindkraft. Vi kommer behöva all den förnyelsebara energiproduktion vi kan få. Men det är inte heller någon hemlighet att varje energislag bidrar med något, men har också nackdelar i systemet. Och vill man ha en så bra mix som möjligt så behövs alla delar för att ställa om. För att ekonomin ska kunna växa och ställa om och med all kraft se till att vi människor kan leva på en jord även i framtiden och även i framtiden med högt välstånd, så behöver vi ha alla verktyg i verktygslådan. Och det är därför som alla energislag också måste finnas med, och det är därför vi behöver vara teknikneutrala. Tack så mycket, jag yrkar bifall. Tack för det. Då går ordet till Lorentz Tovatt, Miljöpartiet, framförande. Varsågod. Tack, fru talman. Vid årsskiftet så stänger ytterligare en kärnkraftsreaktor. Det innebär att Sverige snart kommer att ha stängt hälften av sina ursprungliga reaktorer. Mycket av detta har skett under rödgrön regering. Det är bra. I praktiken så har det förnybara vunnit. Den förnybara framtiden är redan här. Om man tittar först globalt så kan man säga att trenden är väldigt tydlig. Fossilt byts mot förnybart. I år så har 90% av all ny elproduktion varit förnybar. Den här siffran spås av en internationella energiorganet att öka till 95% kommande år fram till 2025. Samtidigt minskar alltså kolet och andra förnybara energikällor, men framförallt kol. Det här är som särskilt tydligt i EU faktiskt. Och det finns två skäl till det. Det ena är att förnybart nu kommer in och tränger undan kolet. Och det andra är den prisökning som Miljöpartiet har bidragit med till att ske inom EUs utsläppshandel. Det har blivit 4-5 gånger dyrare att släppa ut ett ton koldioxid nu jämfört med för några år sedan. Tack vare ett förslag som Miljöpartiet driver igenom i EU. Vi ser samma trend i Sverige, men med fokus på att det är kärnkraften som byts mot förnybart. Ringhals 1 stänger alltså som sagt vid årsskiftet. Och det som är så himla bra, det är att kärnkraften ersätts med råge av ny förnybar produktion. Om man tittar på ökningen som sker i nybyggnation av vind framför allt, så är det alltså en enorm ökning. Alltså det är en unik historisk ökning av vind vi just nu ser. En tredjedel av Sveriges elproduktion 2023 kommer vara vind. Det här innebär att Sverige nu har ett väldigt stort elöverskott. Förra året så exporterade vi el motsvarande 4 Ringhalsreaktorer. Det överskottet spås öka ytterligare på grund av ny vind som kommer in i systemet. Och då ska jag vara väldigt tydlig. Vi har inte ens börjat med havsvinden. Bara havsvind skulle kunna stå för uppemot en tredjedel, kanske ännu mer, av den svenska elproduktionen på några års sikt. Samtidigt så ser vi att solen från låga nivåer ökar väldigt kraftigt, 400% de senaste åren. Vi är på väg mot 100% förnybar elproduktion. Målet ligger fast. Det finns ju då, som sagt, de partier som nostalgiskt drömmer tillbaka till en vision om ny kärnkraft. Och jag tog ju upp det i ett replikskifte, men jag tänkte ändå gå igenom det lite mer grundligt. Det är så idag att kärnkraften är den enda kraftkällan som blir dyrare. Och ganska så rejält mycket dyrare.
Bloomberg tar ju fram siffror varje år på olika kraftslagskostnader. Jag tänkte gå igenom siffrorna lite, försöka göra det pedagogiskt. Jag har räknat fram medianen. Det här handlar om olika projekt, olika kostnader, men medianen är ungefär för respektive land som är jämförbara med Sverige. Men börjar med USA då. 39 öre kilowattimmen ungefär att bygga ny vind. 39 kronor, ett öre per kilowattimme. 254 öre för ny kärnkraft. 39 mot 254. Frankrike, ungefär 55 öre per kilowattimme ny vind. Kärnkraft, 300 öre. Storbritannien, 46 öre per kilowattimme för ny vind. 200 öre för ny kärnkraft. Finland finns inte uppgifter på vinden, men där ligger man på 213 öre för kärnkraft. I Sverige bygger vi inte ny kärnkraft, men däremot kan vi konstatera att ny vind kostar ungefär 30 öre. Alltså det är enorma skillnader i kostnad. Alltså det går nästan inte att greppa hur stor skillnad det är i kostnad att bygga ny vind jämfört med ny kärnkraft. Så beroende på projekt så kan man säga att uppemot 11 gånger dyrare är att bygga ny kärnkraft. Och det här är liksom ändå, det här är liksom ingenting som vi kommer ifrån. Oavsett om man älskar kärnkraften som teknik så är det ingenting man kan blunda för. I slutändan så är det någon som ska stå för kalaset. Frågan är, vem är det? Är det skattebetalarna genom subventioner? Är det elkonsumenterna? Det är väldigt oklart för de partierna som vurmar om kärnkraften. Nåväl, fru talman. Den här omställningen som vi är mitt inne i nu, den kommer ju naturligtvis med utmaningar. Det är ju ingen som har ifrågasatt det. Det är ju självklart att om man ska göra stora förändringar så kommer det uppstå utmaningar på vägen. Vad är de här utmaningarna och vad ska vi göra åt dem? Och det här har jag pratat väldigt mycket om innan i den här talarstolen. Det viktiga nu är att ha ett fokus på systemet. Hur ska systemet hänga ihop när vi får mer variabel kraftproduktion, mer vind och sol och mindre av kärnkraft? Ja, för det första så krävs det enorma energieffektiviseringar för att möta nya behov. Vi vet att elkonsumtionen i Sverige mer eller mindre har legat still de senaste 20-30 åren. Den har till och med minskat en aning om man jämför med början av 2000-talet. Men vi vet samtidigt att transporterna ska elektrifieras, vi vet att industrin ska elektrifieras. Hybrid innebär stort behov av el. LKAB gick ut nyligen och sa att man skulle ta fram koldioxidfri järnsvamp. Det kommer också kräva mycket. Så att självklart kommer vi behöva mer produktion, men framförallt så kan man ju också då effektivisera bort redan befintligt behov. Här behövs en kvotplikt. Vi behöver ett stort styrmedel som kan helt enkelt kostnadseffektivt minska behovet av el. Vi har också positivt nog redan stora satsningar i budgeten som handlar om energieffektivisering. För det andra så behövs det mer flexibilitet på marknaden. Med mer förnybar energi så behövs alltså ny teknik, nya system och efterfrågeflexibilitet. Anpassning av efterfrågan helt enkelt. Här behöver vi se över elskatter och nätavgifter så att de ska vara dynamiska för att styra användningen när den är som smartast. Vi behöver lokala marknader för flexibilitet. Vi vet att mycket av utmaningarna ligger just lokalt. Flaskhalsar i näten. Vi behöver vätgas, batterier, den typen av teknik som kan bära vidare energin när solen inte lyser längre och när vinden inte blåser. Här har regeringen nyligen gett ett uppdrag till Svenska Kraftnät just för att titta på stödtjänster inom systemet. Det kan vara allt ifrån batterier till de här nördiga grejerna som handlar om syntetisk svängmassa eller vad det nu kan vara. Om man tar sommarens elkris som exempel så berodde ju den väldigt mycket på att kärnkraften inte levererade överhuvudtaget. Kombinerat med att näten helt enkelt, nu har jag dragit av, jag ska skynda mig. Näten inte levererade heller, eller man kunde inte använda näten. Det hade kunnat lösas ganska så enkelt om man hade spänningsstabilisatörer i södra Sverige till exempel. Det är en sån sak som Svenska Kraftnät nu ska titta närmare på. För det tredje behövs just då investeringar i näten.
Och här är ju då dels investeringen i ny överföringskapacitet i redan befintlig, men också i sådana saker som spänningsstabilisatorer. Det var ett väldigt komplicerat ord, fru talman. Spänningsstabilisatorer. Och vi behöver regelförenklingar och att myndigheter behöver snabba på sina processer för att vi ska snabbt kunna bygga ut ny kapacitet. Tack, och jag säger också bifall till utskottets förslag. Tack så mycket för det. Och då finns det inga fler anmälda talare. Är debatten med anledning av näringsutskottets betänkande 3, utgiftsområde 21, energi, därmed avslutad.